Jag satt här om dagen och läste min tidning, en dag som så många förut. Och jag tänkte på alla de drömmar man drömt, som en efter en tagit slut. Då såg jag en bild av en flicka med en skadskjuten kråka i fan. Hon springer iväg genom skogen så fort som hon någonsin kan. Och hon springer med fladdrande lockar, hon springer på taniga ben. Och hon bönar och ber, och hon hoppas och tror att det inte ska vara för sent. Flickan är liten och hennes hår är så ljust, hennes kind är så flämtande röd. Och kråkan är klumpig och kraxande svart, om en stund är den alldeles död. Men flickan, hon springer för livet hos en skadskjuten fågel i famn. Hon springer mot trygghet och värme, för det som är riktigt och sant. Och hon springer med tindrande ögon, hon springer på taniga ben. För hon vet att det är sant, det som pappa har sagt. Finns det liv är det aldrig för sent. Och jag började darra i våndan, jag skakade av rädsla och skräck. För jag visste ju alldeles tydligt och klart att det var bilden av mig som jag sett. För mitt hopp är en skadskjuten kråka, och jag är ett springande barn som tror det finns någon som kan hjälpa mig igen, som tror det finns någon som har svar. Och jag springer med bultande hjärta, och jag springer på taniga ben. Och jag bönar och ber, fast jag egentligen vet att det redan är alldeles för sent.